Hej hej allihopa och välkomna tillbaka till The Walking Dead med mig, Awesome Corgi. Vi körde ju på någonting här sist. Kenny körde husbil. Ja, precis. Så var en zombie under, ja. You know what? We shouldn't just kick you out. We should hear what everybody thinks. Ja. Ja. Ja, just det, så har vi det här problemet också. I'm not doing this. Kan ni tvinga inte erkänna så? Ja, för vi hittar ju att någon har gett grejer till banditerna i utbyte mot att de skulle ta svar. Okej. Okay. Ja, ska vi inte ha med panik? Att han blir nervös för att du står och skriker i ansiktet på honom. I've heard enough out of you, okay, Doug? Kenny, what's it gonna be? Just give me a damn minute. Ben, you have until Kenny kills that walker to tell me it was you. Men. Ben! Lily, this is about trust, and I've never trusted you. Lily, lay off. I can't, Lee. You know I can't. Men. Please don't kick me out of the group. Hur ska han klara sig då? Då sparkar vi ut Lily istället. Let's just get back in the RV. That's not happening. I can't handle this. There. I got him. Now, what the fuck's the problem? Ben! No! Vad i helvete gör du, mannis? Bra jobbat! Lämna han. Får jag vara om jag ska lämna den där idioten eller inte, då ska hon lämnas kvar. Ja, det gör vi. It wasn't supposed to be him. You're not coming with us. You're not coming with us. I'll die out here. Ja. I don't care. You're a murderer, Lily. We can't have you with us. I'm a murderer? You've had Lee with you this whole time. What are you talking about? He didn't tell you. He killed someone before all of this. He was a convicted murderer. Is that true, Lee? Oh man. Were you ever gonna get around to telling me that? You got a little girl with you. Ja, men vi kan väl se vem som har tagit lite ansvar nu, vem som inte har gjort det. I don't have anything left. Nej. De tror inte ens liv i behåll. Försök inte att jag ska tycka synd om dig. Där blir du kvar. Hej då! Vink, vink! Pucko. Lee, a word please. Nej, oj, vänta. Nej. Jag hade velat prata med Clementine först. Is Doc feeling all right? Uh-oh. Nej. Inte bra. Crap. He's gonna turn. We don't know that. Gotcha. What do we know? None of us have been bitten. We don't know what the time frame is for a child. We know nothing. Ja, men skulle vara så annorlunda, menar du? Focus on the wound and see if his condition changes. We keep the same plan unless something changes. East, guys. What else is there to do? We thought you should know. Not that you've ever afforded us that type of luxury. Va? Ja, nu splittras allt ihop här. We would appreciate it. Ja, kan vi göra.
Ja. Det gick ju bra det här. Och så sån där musik så nästan blir och gråt. Men det är helt sant. Tyvärr så måste hon små barn i det läge få höra sanningen. Väldigt fort. Snart blir det ytterligare en mindre. Jaha, det spärrar i benen på honom. Nej, va? Va? Nej, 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 det här kan väl ändå inte vara sant. Jaha, ja. Oh. Det var väl tur. Herregud, vad rädd jag blev. Jösses. Nu får vi gå. Now we gotta deal with this. Ett tåg, ja, det var ju inte så galet att bara putta undan i alla fall. Doesn't look like it. On foot, maybe. Can't really afford to do that now. This seems like a safe area. All this brush will stop anything from creeping up on us. No, for sure. Why don't you and I go look around? Yeah, everyone else relax. Hey, stay close to Kenny and Kat, okay? Ta det bara lugnt, Klemmis. Vi går och kollar en sväng, så du. What? You think there might be something dangerous inside an abandoned locomotive? That would cross my mind. Vad ska vi kunna göra med det här då, tror jag? Sheet metal. Tänk om det var en mattransport. Shoe outlet. Du, du har bott någon där. Yeah, man. Shit, think they're gone? I hope so. But this looks recently used. Be on the lookout and have your guard up. Ta fram något vapen också, så lite så där tycker jag. Look at map. Nu vågar ta den, tror jag. Map of where the train goes. I think these tracks might lead to the coast. That's where Kenny's got us headed. Det är perfekt. Nu bara följ spåret egentligen. I'll take this to Kat. Det var bäst att han får lite. Gick jag ut åt rätt håll nu förresten? Jo. Nej, det var inte alls det. Här borde ni kunna köpa lös i alla fall då. Man får väl ha några verktyg kanske. Jaha. Okej, I see. Den skulle ha drejer den där egentligen. Så hade den där åkt upp. Titt på energi då.
Klättrar upp. Använder vi den här dörren om det går. Får se vad som händer då. Inget speciellt. Kommer på Loka i alla fall. Men jag ska ge vattnet till Svedaka först. Nu har det kort. Jep. These tracks lead right to Savannah. Holy hell. Can you guys see about moving that thing? We could have something here. Yeah, we're on. Ska jag kika? Jag ska bara ge vatten till pojken din. Oh, thank you. Perfect. He's allergic to bees. Is that right? It's all I can keep thinking about. Like somehow that matters. It doesn't. I know. Det var väl elakt sagt, men. I don't. But you're probably right. Han är lite kört ibland, Lee. Ska vi se. Har den maximal tur i och för sig? Ja, för det går inga elledningar över, nej. Då är det väl ett diesellok det här. Då kanske det faktiskt går att... Oops. Då kanske det faktiskt går att starta ut. Sitting in the chair. We got him. Ska jag verkligen skjut? Ja, okej, jag är bara redo. Kanske inte behöver, jag tyckte han såg ett mörsad ut. Ja. Precis. Ja. Examin, engineer. Schysst. Kan man vara lite försiktig än. Oj, han har en lite deformerad huvud. I don't think this guy came back. Det verkar inte så. That light is blinking. Push it. Push it. Why not? Are you fucking serious? Here, look. Nej, men du, lugn nu. It's just the brakes. Okay, I'll give you that one. This fucker works? Seems like it. I'll be damned. How the hell do we get it moving? I don't know. Ask Mr. Amtrak. No clue. Well, let's look around. Maybe it goes somewhere we'd like to be. Ben, if you could keep an eye on the girls and Duck, I'd appreciate it. I'm gonna make sense of these controls. Borde ju finnas någon sorts manual, tycker jag. Man är ju rätt ostadbar i ett tåg, måste jag ju säga. Notepad. Var det att det bortrevet? Aha. Om vi hittar någonting... Raten lunch. Inte så gott. Look at map, ben. Finns det något annat där? Nej. Tågnissen. Hur efter med Kenny och man? What? We still got the rest of the train attached to us back there. Shit. Ja, just det. Pin out, but it won't budge. Well, we ain't going anywhere until it does. Nej, precis. Kan inte gå ut där. Kan inte gå ut där. Då går vi ut här. Ska vi ta en titt. Det här ska vi väl kunna lösa, tycker jag. Engine compartment. Open. Det var det tydligen inget speciellt att titta på. Ja, men du, Clementine kanske har rekryt med sig, fick jag. Det skulle kunna vara användbart. Så kan en kalker heter det, va? Och se vad som har stått på pappret. I alla fall först, Sia. Är det bara tre? Nej, det var fyra. Ska vi titta allihop innan vi går vidare. Där då har vi någon sorts verktyg och grejer.
Bike remover. Take. Det tror jag är ett bra verktyg. Och vad har vi här då? Lite knappar. Det behöver vi ju inte än. Först och främst ska vi ha bort den där pinnen där bak. Och så kan vi passa på när vi ändå är här nu och prata med Clementine och höra om hon har en krita med sig. There's a notepad on the train. Do you have any pencils or anything in your pack? No, I wish. Maybe in the RV. What do you need it for? Kalker. Written on the notepad that I need to know about. Oh, well, if you don't end up using it, I'd take it. I like to put leaves between the pages and color over them. Like make a rubbing. Yeah, it's fun. Skulle jag kunna använda det, menar du då, eller vadå? Alltså, löv istället. Ingenting här. Oh, pencil. Nice. Just what we needed. Och hoppa ut. Och vad jag önskar att den kunde springa. Det går så långsamt. Ja, det ligger i vägen. Måste jag alltså hoppa in här. Och så ut på andra sidan. Och så försöka använda det här verktyget. Definitely pry this thing free if I can break it loose first. Jaha. If I can break it loose first. Vad då? Nu fattar inte jag riktigt. Jaha, måste jag ha bort den där först kanske. Det var så enkelt. Vad ska jag ha för verktyg till det då, tror jag? Jag vet inte om jag gör något prov allihop då. Det känns ju som den där skulle ge bättre nytta. I så fall. Ja, men ja. Jag är inte helt säker på att det är den här ordningen ska göra det. Men det känns som att jag behöver få bort den där innan vi kan börja krångla alls med Loke. We need a bunch of force to break away all this rust and whatnot before I can pry anything free. Jaha. Som i att starta tåget första kanske helt enkelt. Och så dra lite försiktigt. Testar vi väl det då. Frågan är om det är som har bott där i den där vagnen, ja. Det kan ju bli i högsta grad otrevligt. Nu ska vi se. Nu ska vi få till det här i alla fall. Perfect. You can read it now? Yep. Should be able to just follow the steps to get the engine on. Sounds good. Engine start up. Nummer 6. Ner, ner, upp, upp. Upp, ner, upp.
Nummer 6. Jag har redan glömt. Hur får jag upp den igen då? Ah, så. Ner, ner, upp, upp. Ner, ner, upp, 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 ner, upp. Ner, ner, upp, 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 ner, upp. Nej. Ner, ner, upp. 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 Ner. Upp. Så. Son of a bitch. Whatever you did lit the dash up. So far so good. Ska vi se hur vi ska göra näst. Nummer 5. Horisontell och lodrätt. Nummer 5. Den ska vi vrida på. Now we're talking. Det går ju som smort. Och så på kontroll nummer 9. 6, 7, 8. Den borde vara där ute alltså. Då misstänker jag att det är den längst bort. För där i var det lite knappar. Här ska vi se. Yes. Då ska vi titta här först. Först åt vänster, sen åt höger. Vänster. Low oil. Det är inte bra. Nej, det var lampan var för det. Holy shit, we're golden. Det beror på hur mycket diesel är. This thing's loud. So what? We're barreling down the tracks at 40 miles an hour. I don't care about the noise. Let's fucking enjoy this. Mom, let's see if she'll move. Jag skulle ju ropa på de andra att de skulle komma in så fort som möjligt. Jaha, it's all yours. Ja, det verkar väl vara den där. Ja, men nu gungar han till där ju. Men som sagt, jag skulle vilja säga att de andra gick upp på tåget först. Någonting säger mig att det inte går. För det ska väl bli lite spännande, gissar jag. Men som sagt, tåget lät ju en del. Så att det borde ju kunna locka till sig lite ovälkommen gäster. Och som sagt, den här gungar ju te, så det borde gå nu. Yes! Se där, du. Hey, Kenny, we're loose. Nice! Nu kommer det här pomma, någon här pomma här när jag kommer hit, tror jag. You touch any of my stuff? Som sagt. Ja, vi ska vara ärliga. That's fine. You can have that. Really? Yeah. I got them all right up here. I guess it's no worse for wear. Name's Chuck. Charles, if you fancy. Lee. That your crew outside? Yep. Yeah. And the guy up in the cab. Him too. I saw you walking through here and thought about scaring the pants off. But I couldn't force myself to do it. Come for him, man. I'll see that. Freaking me out. Trained folk will do that. Already met everyone outside. They all warmed to me right quick in direct sunlight. Oho, oho. Slut på avsnitt. Egentligen, men vi ska invänta förhoppningsvis att det ska sparas eller nå. You met Chuck. Yeah, I did. It's so nice to meet someone normal for a change. Han verkar ju faktiskt trevlig. Sker det? Sitter och trycker ansiktet fullt i choklad.
Welcome. Thank you. You met Kenny? Sure did. Man shares my love of the road. That's for sure. Mycket ni hann att prata på de minuter vi var där. Som jag var där bak och hucklade med den där pinnen. I can offer y'all whatever I got, although it ain't much. Mycket trevlig människa. We'd like to do the same. Why don't we hold off on that? Stay with us. We'd like the company. Gitarren satt fast i luften, men han gungade fram och tillbaka lite han. På min liten Garry's mod nästan. Men nu är det ju klart, nu är det ju bara åk. That's it. We're cut loose. Yep. Seems that way. Yeah. Great. Hop on. We don't got much left, so just gather whatever you have. Let's go. Want a ride? Well, it sounds like you're taking my home. That's a yes, then. Haven't found anything better for keeping the creepy crawlies out than that boxcar. Ah, det borde ju vara rätt bra. Yo. Var inte sur. Jag är bara ett barn. He's getting sicker. Let me look at him. Han kommer inte att klara sig. You can't ignore this. Look at the kid, Kenny. This is happening. Ain't shit happening. And if it were, what can we do here? We get on the train and we find something better. That is the plan. Oh man. He just wants to talk it through. It's talked through. Get on, Kent. Okay. I'll be up front. I don't want to hear any nonsense until we get where we're going. Behöver knyta fast den eller något åtminstone, men det borde han ju nästan kunna gå med på, kan du tycka. Aj. Oh. Let's go. Behöver vi inte åka fort. Men för att vi inte mycket vagnar på heller, så är det ett par kubik med diesel i, så lär det nu komma en bra bit. Det är svårt att köra vils i alla fall när det åker tåg. Där du, tror jag på att det spara. Det känns verkligen som ett sånt ställe. Ja, det var ytterligare ett avsnitt i min serie med Walking Dead från Telltale Games. Ett riktigt bra spel tycker jag. Väldigt roligt att spela. Groteskt bra story och jag hoppas att det är lika roligt att titta på. Tack så mycket för att ni tittade. Lämna en like och lämna en kommentar, så syns vi snart igen. Tack och hej!